Abidas och Robin med 95 i morgonpasset i P3. Hej på er, det är ju... Det är så här va, att det är Martina och Kakan och Hanna. Hej som på er, är här den här det är inte mer med det liksom, varken mer eller mindre. Det är mer skulle jag säga, för det har varit synnerligen lyckat hittills. Men vi behöver inte slå oss själva på ryggen. Vad är det du sitter och fnissar åt, fröken H? Jo, alltså jag läste på vår hemsida, för det finns ju alltid liksom så här, det här händer den här veckan som kommer. Ja. Och på lördag då ska jag jobba ihop, jag och Kodjo och David ska jobba ihop. Och då står det så här: lördag den 25 januari ska Hanna, Kodjo och David få en lektion i något som Hanna redan bemästrar till viss del. Och då blir jag så här, vad är det här? För att röra oss lite utanför klassiker som Flipper i Didi och Flipper i Dig har vi bjudit in Sveriges mest erfarna battle rappers, Shazam! Shazam! Ja. Och jag blir glad bara. Det ska bli jätteroligt att komma till jobbet nästa vecka då och få höra vad du har lärt dig. Ja. För jag har en farhåga om följande nu. Att Shazam kommer att åka härifrån och tänka, det här flippridoda, det är inte så dumt. Nej. Det är min farhåga. Men det är en farhåga jag delar med dig. Jag kan alltså, inte på lyssna något bara sätt. På Eminem. Att han, alltså det kan ju vara liksom... Ja visst, man måste ju fylla ut det med värdefulla ord, men för att bara liksom få in så här, ja vad fan, du ska inte hålla på och säga till mig flipper i dig, och sen går man vidare om man battlar då med någon. Ja, flipper i doda, flipper i dig, vad tror du har att sätta upp mot mig, och så fortsätter man. Ja, men det är det jag menar. Du är ju, man kan skratta åt det där flipper i doda, men det är ju väldigt övertygande, och jag tror att även någon som Shazam kommer att tänka, varför har jag icke använt mig av detta? Det blir spännande att se. Ja. Det binder ihop liksom ett stycke till det andra. Nej, ja. Låten alltså. Nej. Generationer är att ta i, ja, tror jag, men hon är betydande. Spännande, är absolut. Det är det jag verkligen vill understryka här. Flippididoda och fiddly, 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 fiddly day. Ja, hej. Det är liksom, jag vet det, ingen i hela världen. Det är det här du kommer att möta som motstånd på lördag. Men det kan väl vara, man skulle kunna ha ett rap battle där man bara är lite så här, orkar typ inte, för jag har så mycket miljoner på banken och places to be, places to be. Du, det där är, jag älskar den hållningen. Places to be, fiddly do, away with you. Alltså bort med dig. Jaha, okej, okay. Ja, tur att det var en liten förklaring där på slutet, för jag hängde icke med. Jag vet ingen som vill så gärna, men som inte kan bli rap som du, Hanna Hellquist. Jag kan väl visst. Jag kan allt. Varför ska du? Va? Ja, vad drygt faktiskt. Flipper det totalt dus. Onödigt. Nu blev det ljus. Flipper det ordet på ljus. Knappen. Så yeah, drygt. Yeah. Flipper det bakan, tyst med dig Kakan. Nej. Jag är jätteimponerad, men det har jag varit i 5 år. Flipper det Sina, vad gör du Martina? Det kan inte bli bättre. Boka av Shazam. Flipper det är fulländat. Tyst Charlotte. Det är så användbart. Det är så jävla användbart. Alltså, det är klart man kan fler saker. Jag kan, det är ju som Martina, jag kan rimma på min grimma och så vidare. Men saker som bara liksom för i en battle, in rap battle, då, berätta för mig. Då gäller det att vara snabb i huvudet, va? Och bara, om du säger rappar något dumt till mig då. Men jag är inte så bra på att freestyla. Nej. Men då, låt mig då ge dig några tips. Jag är öppen för dig. Ja, men om du bara har några liksom alltså musikaliska ord att röra dig med, så kommer det bli lättare. Jobbar du på söndag? Nej. Nej, vi får väl inte jobba ihop flera gånger den här terminen. Två gånger redan. Brutit det har upp detta. Nej, jag ska inte jobba. Ja, men jag har träffat Malcolm B. På precis, söndag kommer då Malcolm kommer B. Malcolm, och då kan vi fråga honom hur man ska tänka i då rap battles. Detta rap battle. Vänta, sa du jo, men, och det betyder det som jag, fast jag behöver ju inte den supporten. Svara. Ja, det var så jag menade. Ja. Du har väl hört? DJ Gränslös. Alltså inte min granne, utan du bara. Granne? Men gud, vet ju hur min granne är. Nej. Jag bor ju ovanför DJ Gränslös. Jaha, det visste inte jag. Nej, han spelar ju musik ungefär när som helst på dygnet. Och det är en sanning...
Är det därifrån? Ja, det är en jävla blandning av liksom Italo och Queen. Jaha. Är det härifrån DJ Gränslös kommer? Nej, det är det inte. Okay. Du menar uttrycket? Nej, uttrycket. Men han är DJ Gränslös. Ja, för då hade jag verkligen förstått. Mm, nej, men DJ Gränslös är ju bara... Det är ju som, du säger flippity doodle. Martina säger ju sån efter allt. Det var väldigt roligt på Peter Guld när du sa att jag var sur sån och tråksån och aggrisån. Men det var ett tag aggrisån. Ja, jag var så sur. Ja, sur. Men jag sitter DJ framför saker och ting. Jag sätter flipper i Dora, flipper i dig. Ja. Hej, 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 vilken god tjej. Om jag träffar någon du tjej. Du bränner inte god. Allt nu, det är på lördag. Det är på lördag det gäller, fröken. Okay. Får jag nu påminna om att igår så bara blossade upp världens diskussion kring hur Sissela Kyle presenterade Kodjo på Guldbaggegalan. Nu blir det färgfilm. Det var en sägning som fick så jädra mycket reaktioner. Jag såg det bara braka loss på Twitter. Mm. Och sen såg jag att Kodjo hade gett en kommentar via Aftonbladet, tror jag. Och den här morgonen har han kommenterat på P1 och jag vet inte allt. Vi måste ringa honom och höra med hans egna ord vad han tänker om det hela. Strax ska vi prata med Kodjo. Ja. Flippididoda. Flippididodjo.
Say Lulu med Better in the Dark innan Avicii med Hey Brother. Vi har med oss vår fina vän Kodjo Akolor på telefon. Hej! Hej, god morgon! God morgon! Vi vet att du egentligen skulle ha sovmorgon och att du ska vara ledig och vila upp dig, för att du har ju jobbat en del här på senaste. Ja, fast det är inte något någon tar hänsyn till på mitt jobb. Nej, nej, det är ju ingen som. Men det här är inte till vårt fel. Det här är ju Guldbaggegalans manuskrivares fel, skulle jag säga. Ja, ni skulle också göra uttalande nu. Morgonpasset. Nej, men vi vill, ja, vi vill veta rasar. Hur du uppfattade du, alltså jag tror att alla vid det här laget vet vad det är som har hänt. Du presenterades lite märkligt när du skulle dela ut pris på Guldbaggegalan i måndags. Sissela Kyle sa något i stil med att det händer grejer utanför Sverige. Jag kan spela upp det här klippet om ni vill. Vi kör så, Kodjo, du är ju med. Hej gubben. Åh, vad proffsigt. Hej, Anna. Ja, du ska vara från hennes data. Jag älskar dina krönikor, du är jättestyr. Käften. Det finns en värld utanför Sverige också. Mm. Nu är det färgfilm. Kodjo Akolor är här. Det här var sägningen. Visste du, hörde du vad hon sa? Visste du att det här skulle sägas? Nej, alltså, va? Nej, jag stod backstage. Jag stod backstage och så skulle jag korta det jag skulle säga. Så jag stod fokuserad på det jag skulle säga. Ja. Och så gick jag bara ut och sa min grej. Ja. Och sen gick jag. Okej, så du visste inte att det här var den presentationen du fick? Absolut inte. Min enda tanke var så att jag ska göra en arbetsansökan för svensk film. Ja, visst. Men det är där du använder allting. Visst. Men vad tänkte du efteråt när du fick höra? För att direkt så var det ju folk som reagerade, vad jag förstår, och reste sig upp och gick. Ja, hon, vad heter hon? Farnas... Ababi. Ja. Och det har ju en resa gått. När fick du veta hur du hade presenterats? Alltså, jag fick den här informationen från David Reed från Morgonpasset. Okej. Ja. Igår morse. Ja, vad och då ringde han... Nej, men då ringde han och var så här, ja, men har du hört om det här? Jag bara, vad är det sant? Aha, det hade jag ingen aning om. Alltså, min spontana tanke var att... okej. Alltså, överhuvudtaget tror jag inte att Guldbaggegalan är något som är till för allmänheten i det avseendet. Ingen mer, det är lite så här bransch... Det är väldigt branschigt. Ja, men det är väldigt branschigt. Säga så här att det här sändes väl inte, va? Nej, det sändes inte. Det här kändes det skulle inte. Gå på SVT Play. Mm. Fast det här klippet finns ju numera överallt att se ändå. Ja. Nej, men också alltså, så här, spontant så här, om jag ska vara helt ärlig, så för mig är det inte så här, det är inte det värsta jag har hört. Jag har fått så här, avsevärt mycket värre kommentarer under mitt 32-åriga liv, och jag tycker någonstans att den här diskussionen har hamnat på fel ställe. Det är lite det som jag kan känna så här, är trist med hela den här grejen, att så här, på sin höjd ska jag väl tänka, alltså, det var inte roligt. Nej, det är ju inte alltså roligt. Och när jag har sett intervjuer, då säger hon så här, ja, men det här var ett skämt. Alltså det skulle heta, alltså skämtet var färgfilm, Kodak Color. Men hon säger ju inte det. Nej. Hon säger ju Kodjo Akolo, och som att hon inte kan uttala ditt namn. Och det är tråkigt. Ja, det är inte roligt. Och det har ju blivit sån jättediskussion kring det här efteråt. Och Sissela har bara kommenterat med att det var en ordvits. Det är det enda jag har hört från henne. Nej, precis. Men jag läste nu den här artikeln på GP. Det var den här projektledaren från SVT säger typ... I en perfekt värld så skulle vi kunna skämta om sånt. Men... Ja, men det är inte perfekt värld. Nej, han säger också så ja, här. Ja, jag är också här, Kodjo. Hej, Kaken. Så här säger han. Ibland kan det bli lite för smart. Och vi tog kanske för givet att tittarna hade mer förkunskaper än de hade. Nej, men, det var alltså, gud. Är det så han säger, projektledaren? Vad tänker du om det då, Kodjo? För jag vet inte om hur smart det är att säga Koda Color. Nej, men det var väl lite för smart då för stora ja, delen av tittarna. Jag hade hoppats på lite att projektledaren var lite smartare. Ja, faktiskt. Oh my god. Ja, det var det, jag faktiskt. Tycker det där var brilliant. Det är skitbra sägning. Jag ska börja använda det nu. Men du, vad har du fått för reaktioner från folk? Vad säger folk till dig efter det här? Jag har fått mycket stöd från mina vänner som faktiskt sitter där ni sitter just nu. Och... alltså överhuvudtaget alltså för mig, ja, de reaktioner jag fått är väl mest så här, ja, trist liksom. Alltså, så här, och jag kan tycka, och det bör också så här tilläggas, att för mig återigen så här, diskussionerna hamnar på fel ställe. Folk har fel fokus på så här, vad det egentliga problemet. Vad tycker du att man ska ha fokus på i det här? Jag tycker man ska ha fokus på att alltså på
ändå liksom så här, det som jag tycker är olyckligt är nummer ett, att det var bara de enda tre människorna som stod på scen överhuvudtaget med annan etnisk härkomst liksom, som skulle presentera pris, blev också så här anmärkta på det. Det är det som jag tycker är så här, det är nummer ett, så här, vi måste liksom blicka upp, vi måste liksom börja se på svenskhet som någonting mer än vad det är, och speciellt liksom vad gäller, och att kurder kan vara roliga av andra anledningar. Nej men vadå? Ja, men det är ju så här, om man skämtar om någon och sen så här, om det är liksom någon annan etnisk bakgrund än svensk, då skämtar man om just den etniska bakgrunden. Men man kan inte skämta om någon för att den är rolig liksom av någon annan anledning. Nej, inte det. Det är, men det är ju samma är sak som när Sissela presenterade Jonas Gardell. Ska han fortfarande presenteras som homofil 2014? Även om det också är ett skämt. Alltså, ja, men allt det här är ju skämt. Men man kan ju prata om skämt och skämt. Ja, och man kan ju prata om men så är det ju alltid att liksom rasistiska, homofobiska och sexistiska skämt liksom förklaras med att det var ett skämt. Ja. Icke kul. Tröttsamt. Nej, det är inte kul. Det är inte kul. Nej, och så tycker jag också så här någonstans att så här, som sagt, problematiken handlar ju om liksom att, och jag kan fatta, jag förstår verkligen, jag vet att det var någon annan som hade så här, utöver den här fantastiska sägningen med att folk är för dumma för att förstå hur roligt det var. Så kan jag ju tycka liksom, det var någon annan som sa så här, typ, nu vet jag inte vem det var, någon projektledare någonstans som är involverad i det här, som var så här, ja, men i en perfekt värld så skulle det här liksom, skulle man kunna prata om det här liksom på det sättet, fast det är en sån värld vi vill ha liksom, där vi måste anmärka på hudfärg eller sexuell läggning eller religion liksom, alltså att man inte bara kan se människa för människa, och det är lite det som jag tror, tycker att diskussionen borde hamna om. Och sen i slutändan, i vanlig ordning, så är det här någonting som imorgon är den stora nyheten, så här, Madeleine insnöad i New York. Den är idag. Man har gått vidare från det där, den där problematiken, och pratar om att hon är insnöad i en skyskrapa. Jo, jag förstår, Kodjo, att men det är väl ändå så här, det är väl ändå bra att det uppmärksammas när det händer, så att man, alltså, det kommer ju ändå, folk lär sig väl ändå någonting. Ja, det vet jag inte om de gör. Till mig brukar jag alltid säga, det är mycket snack och. Ja, det var ju min pappa, jag vet inte hur nära ni var, men... Men det brukar du också säga. Nej, och det jag menar är att det är mycket snack. Alltså det är ju det är liksom det där vi alltid hamnar i, de här när folk rasar. Ja. Men tror du inte att det kommer ut någonting gott av det? Jag vet exakt vad du menar. Man rasar en dag, sen kommer det nya grejer, då glömmer man bort liksom, och så går man vidare. Dagen försenade. Svenska folket rasar. Ja. Men kan det inte hänga kvar något litet uns av en unken känsla som man kan ha med sig till nästa gala? Alltså jag hoppas innerligt att till nästa gala att ingen illa menat mot upplägget och sådär, men jag tycker den som faktiskt var bäst på hela galan var Sissela Bell. Hon var helt fantastisk. Oh, Jesus Christ. Vilket också, alltså hon har fått alldeles för lite cred på grund av andra saker som hamnade i fokus på galan. Men jag tycker liksom att där har vi någon som liksom jag tror skulle kunna göra en fantastisk grej, för att jag tycker tanken bakom guldbaggen är skitbra, men sen branschen som den avspeglar är också en helt annan värld som liksom inte... Det, jag tycker att det ironiska, svensk film avspeglar inte ett svenskt samhälle på samma sätt. Och det är lite det som har varit min grej där. Så här, vi måste, jag hoppas att resultatet utav det här blir slut på snack och att vi agerar istället för att bara prata om allt som är fel i samhället. Bra sagt. Får jag ställa en nyfiken fråga, eftersom jag vet att du har pratat telefon med P1 nyss. Vad ställde de för frågor, och är det något vi ska försöka ta efter? Vad sa de? Nej. Det var bäst. P1, men ta inte efter. Hur var de? Kodjo Akolor. Nu föremålet för bla. Hur kände du? Föremålet. Okay. Och sen, ja, och sen över till någon människa på SVT. Anders G. Karlsson kanske? Nej. Som var projekt. Det var... Men någon som skulle kommentera dig medan du var där i telefon. Men vad skönt att du fick komma tillbaka till oss, och vi fick amma dig, vi tre. Ja, det behövs absolut inte. Va? Jo, det är klart vi gör det. Vi gör det. Nej, jag är på lördag, gubben. Jag tar fram min vänstra bröst nu. Kära du, vi finns här för dig, det vet du, på alla tack, tänkbara sätt. Amningsstöd. Ska du somna om nu? Jag ska försöka. Ja. Jag ska försöka ta mig vidare en dag i taget. Ja. Lycka till med det. Vi ringer dig imorgon bitti och hör hur det går med det. Okej då. Ja, hej. Hej.